Yay. Oj, de gamla växterna. Nej. Det är jättestor där nere. Jaha. Den hade långa fenor. Finns det några fler stora? Varför ska de andas för hela tiden? De tycker om det. Det är en massa pyttesmå bröstbubblor på gitan. Ja. Och bebisbubblor. Ja. Ja. Svårt. Vi såg värsta gånger fenor för att vara så små. Inte för att de är cool. För att de mår som mig. Ja, såklart. Ja. Tänkte jag inte på det för. Jag vet inte faktiskt. Borde vara det första jag tänkte på. Vart tog de vägen? Ja, det är väldigt roligt, måste jag säga. Det är svårt att se. Nu dör batteriet.